Välkomna tillbaka allihopa till en ny video på min kanal. Och som ni ser i titeln så är det 50-pack och Man of the Match Ronaldo är ute och Man of the Match Brahimi är ute. Och det är 3 signa 50-pack per account. Och tyvärr ska man bara kunna öppna på det här accountet, för jag kan inte skicka över grejerna från ett annat account. Men jag öppnar även på mitt andra account. Nu kanske det blir lite krångligt, men jag har faktiskt öppnat på 2 olika ställen. Men ni kommer bara få se det här stället med kommentarer. Varför den andra öppnar jag utan kommentarer? Varför jag kan inte skicka över några grejer, så det spelar liksom ingen roll. Men ni kommer se de packen efter det här. Men jag tycker att vi drar in i packen och ser vad vi kan få. Så då startar vi med det första packen. Jag tänker faktiskt låta det gå ut hela vägen för att se vilka spelare som poppar upp. Och det är en Pjanic. En 83 rated. Det är inte bra alltså. Så det andra packen. Vi tar 1, 2, 3. Skip. Vem får vi? Får vi någon? Någon? Nej, inte en enda spelare. Vilken är den bästa? Turan är vår bästa spelare här. Den här videon kommer bli otroligt snabb. Det här är sista 50-packet. Nu hoppas jag kan få någonting. Nu får vi Oscar. Men vad fan? Jag hoppas på Man of the Match Ronaldo. Är det någon mer? Det är Oscar och så är det... Nej, inte ett skit. Jag ska ta och öppna lite 75-pack för de här 370k som jag har. Så jag ser om jag får någonting bra där. Annars så kommer ni få gå direkt över till mina pack från det andra accountet. Så... vi kanske hörs igen. Oh, Van Persie 88 rated. Shit alltså, men jag tror inte det går för någonting. 8-17k, men frågan är om man säljer för 8k. Det är 88 rated spelare och jag är nöjd med han. Oh, Cuadrado. Oj. Det är bra. 30-47k, men jag tror faktiskt inte han säljer för 30k. Det var väl typiskt. Jag har fått en spelare jag inte kan sälja. Oh, Mané. Shit. Snälla så att du går för någonting. 10k, men du skämtar. Fy fan, jag lovar, jag gick säkert över 20k innan den här jävla price range. Men jag sparar han i min klubb. Wow! Rooney form igen! What the fuck alltså? Rooney form 2 gånger, Hummels! Nej, vad är det som händer? Alltså 1,2 till 1,8 miljoner! Alltså vad händer? Rooney fucking in form igen! Om man ska toppa det här med Ronaldo nu då? Och så silver in form! Två pack efter! Vad går du för? 55-85k! Shit, vilka grymma stats du har! 76 i pace, 78 försvar, 76 i fysik. Oh. Jag måste nog testa, men fy fan är det för packlack jag har? Så, nu är alltså packöppningen slut. Så ni ser på mynten så är jag 23.999k. Jag sa att jag skulle öppna för ungefär 300k, så nu har jag gjort det. Och jag lyckades få fucking Rooney in form, Van Persie, en silver in form, Cuadrado. Fy fan, det är ju helt sjukt. Men jag ser nu att jag har 2 gratispack, så jag tar upp de 2. Och hoppas ni gillar videon, tryck då på gilla-knappen och kommentera om ni har fått någon Rooney 2 gånger eller något sånt. För jag fattar inte, det är helt sjukt att jag har fått den. Och sen har jag fått Hummels och så. Nej, men ni ska få ta och se mina pack på det andra accountet. Mina 50-pack på det andra accountet. Så ni får ha det så bra, så hörs vi sen. Glöm inte bort att kolla packen nu. Hej.